Ja, bara... Och så håller ni uppe båda händerna som ni håller i en trevlig grepp. Precis. Olika fötter så att det ser ut som ni speglar varandra. Ja, om vi ska göra det här. Fast vi behöver inte göra nu. Men, så det är så vi ska stå. Japp, hörni. Och hålla som en tv-vinkel. Ja. Här. Här. Nu håller Linnea jättehårt här. Ja, jag kan inte... Nej, det går inte. Då, men kolla, jag kan röra på den. Det går så mycket nu. Ja, men ska du bara sparka? Ja, hon kan ju sparka mig lika gärna. Precis. Så att då står jag bara och sparkar varandra, men ingen vinner. Men då kan jag ju lika gärna gå in till handen här. Titta. För det kan jag göra. Och då kan jag. Du är inte stark. Precis. Så att, testa det. Här. Den här håller i. Linn håller i här. Oh shit. Det här går inte. Så då glider jag in. Jag går in till handen. Med hela magen. Så magen idag. Precis, jag kan ta tag i bältet. Eller ja, jag tar tag i bältet. Och sen går jag in till sidan. Och då har jag.